Hej Sam, då är det dags för ett nytt hashtag-event på YouTube. Det är hashtag Color of the Year 2017. Jag har plockat fram allt, eller nästan allt i grönt som ungefär skulle kunna bli den färgen. Antingen ensamma eller tillsammans. Och sen så har jag lite gesso. Alltid bra att ha lite vatten. Sen tänkte jag använda en svamprulle. Min Canson Mixed Media. Och där har jag rivit ut två sidor från denna här. Och det är på de två sidorna jag ska göra en bakgrund. Som jag sen kommer till att använda till lite av varje. Jag sätter det på snabb inspelning medan jag gör bakgrunden. Så får vi hoppas att det blir som jag har tänkt mig. Då börjar jag.
Då har jag gjort min bakgrund. Den ser lite rörig ut nu, men det blir bra sen när man skär ner den till olika projekt. Jag har en tavelram som jag köpt på IKEA. Den är 13x18 eller 5x7. Så den tänkte jag faktiskt att man kunde göra min första. Och så har jag skurit ut så att det blir sådär någonting. Och då kan man ju hitta ett bra ställe. Jag tycker om de här splasharna där nere. Och så kan man ju sådär någonting om man vill. Man kan ju även ha det på det hållet. Ja, vi får se vad jag hittar på. Välkomna tillbaka till nästa video, så kommer jag att visa ett projekt där jag använder detta som bakgrund i alla fall. Så vi ses då. Tack för mig. Hej då!